dagens pedagogiska tips. Ett bra sätt att visa för dina elever att du är lite cool och lite hipp och lite inne är att ge dina elever high fives. Du gör det genom att räcka upp handen och trycka den framåt i luften mot elevens hand. Så gör man en high five. Är de många i klassen går det bra att göra en grupp high five. Boom! Boom! Hoppas att det hjälper.